Vilken, alltså, det är en fråga jag får så ofta och jag tycker det är så kul att svara på. För att det, alltså jag får nya idéer med idag. Och jag kan, jag vill göra typ allt. Kreativ är det mesta, så här, mest viktigaste för mig. Jag vill bara någonting stort och kreativt och ja, boss. Jag vill vara boss. Jag vill verkligen såhär ja, kreativ, bara någonting kreativt för framtiden. Mm. Det är bara mitt svar. Mm. Så många saker. Ja. Tur att inte veta vad du vill bli eller såhär. Ja. Att du inte har någon så här full bild. Mm. För jag vet att att jag är så här fullsatt på att bli konstnär. Yeah. Bara full konstnär och jobba inom spelbranschen, filmbranschen. Mm. Göra illustrationer för böcker och sånt. Så det, jag vet att jag vill bli konstnär i framtiden. Yeah.